Ja, David Eklind Klo heter jag. Jag är samfundspolitisk ombudsman och internationell sekreterare på Handelsanställdas förbund i Sverige. Vårt systerförbund här heter HK, så vet ni vilka vi är. Jag vill börja med att tacka så mycket för möjligheten att delta här idag. Det har varit väldigt intressant att följa diskussionerna under hela dagen och de här seminarierna. För de av oss i Sverige som har under en längre tid försökt att problematisera frågan om new public management och privatiseringar av gemensam verksamhet och vinstintressen i den offentligt finansierade verksamheten, så har era strävanden här i Norge hela tiden varit en viktig inspirationskälla och en viktig kunskapskälla. Så det gläder mig mycket att få vara här idag och ta del av det här. Sen beklagar jag att jag pratar svenska. Jag kan inte göra mycket åt det. Jag hoppas att ni förstår, annars får någon efteråt komma och tolka kanske mitt inlägg här. Vår tid, kära vänner, är en tid av intensifierade motsättningar. Konflikten mellan å ena sidan kapitalismens förmåga att spränga gränser och göra det omöjliga möjligt, och å andra sidan dess totala likgiltighet för mänskliga, sociala och ekologiska värden blir allt mer uppenbar. Butikerna är fyllda av ett överflöd av konsumtionsvaror, men det vi behöver, meningsfulla utvecklande arbeten, tid att vara med varandra, resurser till fälles välfärd, råder ständig brist på. Dessa motsättningar inom den sentida kapitalismen tar sig de mest absurda uttryck. För var dag som går kan vi åstadkomma mer och mer med mindre och mindre ansträngning. Likväl används inte den tid som frigörs på det sättet till att öka människors frihet, utan dömer människor till arbetslöshetens passivitet och förtvivlan. Jordens resurser utarmas för att producera, transportera och sälja prylar till människor för vilka tid är den största bristvaran. Utrymmet för privat konsumtion ökar och ökar samtidigt som vi påstås inte ha råd med fälles välfärd. Det finns bara ett sätt att upphäva dessa absurditeter och släppa loss den utvecklade produktionens frigörande potential, att erövra kontrollen över samhällsutvecklingen. Makten måste vridas ur marknadskrafternas och kapitalintressenas hand och överlämnas till demokratin. Vår tid, vänner, är en torftighetens tid. Endast de egenskaper, aktiviteter och ting som kan omsättas i pengar värdesätts. Möjligheter till mänsklig samvaro, omsorg och fällesskap skapas endast i den mån de är förenade med pengatransaktioner. Allt reduceras till marknadens köp, sälj. New public management förvandlar oss genom sin asociala ingenjörskonst till kyligt kalkylerande, nyttomaximerande homo economicus, även när det kommer till de mest intima av mänskliga behov. Den bevegelse som vill befria oss från samtidens absurditeter och torftighet måste utveckla konkreta sätt att fördjupa det demokratiska inflytandet över centrala samfundsfunktioner och sätta sociala värden och mänskliga behov i den ekonomiska vinningens ställe. Det finns en naturlig plats att påbörja detta arbete. Den offentliga sektorn kontrolleras redan formellt av demokratin och den sysselsätter sig med de verksamheter som är mest avgörande för oss människor. Detta är den naturliga platsen att utveckla arbetssätt som främjar verklig delaktighet i sitt arbetsliv och sitt lokalsamhälle. Det är också den naturliga platsen att sätta värden som personlig utveckling och fällesskap framför de värden som med ekonomin som modell enkelt kan mätas, vägas och räknas. Låt oss därför göra Barnehagen, sjukhuset, skolan till det antikens torg där vi som medborgare möts för att genom fälles engagemang forma vårt sätt att leva tillsammans. Ur en demokratiserad offentlig sektor måste sedan vidare samtal
om hur samfundet ska organiseras, föras. Hur ska matförsörjningen organiseras när vi inte längre kan förbränna fossila bränslen i den utsträckning vi gör idag? Hur ska tiden fördelas mellan arbete, mänsklig samvaro och omsorg och rekreation när de resurser arbetet tar i bruk sinar? Hur ska våra liv bli rikare utan att ta av den utsläppskvot som utvecklingsländer måste tillåtas använda sig av? Att demokratisera den offentliga sektorn är en akut uppgift och samtidigt början på en långt större uppgift. Att forma ett sätt att leva som är socialt, ekonomiskt och ekologiskt hållbart. Tack.